Hej, jag ska intervjua Niklas. Hej. Hej. Vad ska du sjunga? Fuldans med Rolands. Är det svårt att sjunga? Ibland tänker jag. Ja. Du har ju opererat foten. Jo. Mm. Eller kommer den bli frisk innan det heter det, när det är funkisfestivalen? Ja, det blir det. Du har ju lett funkisfestivalen 2019. Hur kändes det? Jo, det känns bra. Mm. Kul. Och hur var det egentligen? Du är ju stor publik och sånt här. Ja, det är kul med publiken och vifta med händerna och lyssna på musik. Och... Jo. Mm. Ja. Du dansade med Tobias Karlsson. Ja. En av bästa dansare från Let's Dance ju. Mm. Hur var han som person? Han var glad. Skrattig och glad. Hur värmer du upp när du ska få scen? Du har gjort så mycket. Jag värmer aldrig upp. Gör du inte? Nej. Nej, okej. Okay. Det är bara in och kör och kör och sånt. Du kör bara? Ja. Mm. Ja. Är du nervös då? Innan du ska på scen? Ja. Var du nervös när du ledde funkisfestivalen 2019 där borta? I Stockholm? Ja, lite grann var. Mm. Annars går det inte. Nej, det förstår jag. Mm. Du ska ju tävla igen till funkisfestivalen här i Järfälla. Ja. Då är du själv, annars har du varit med några andra. Jo, ja, ja. Mm. Hur kommer det sig att du ska tävla igen? Ja, jag vet inte riktigt. Du har gjort så mycket. Du bowlar. Du spelar fotboll. Du idrottar. Du spelar basket. Alltså du är överallt. Du har uppträtt dig på operan också. Hur orkar du? Jag tränar. Du hänger med allt? Ja. Jag är lite avundsjuk på dig för att du klarar av att göra allt. Jag skulle inte klara av det. Nej, okej. Okay. Ja, nej. Ja. Jag skulle byta alla ben och kanter. Ja, ja. Mm. Men vad är det roligaste då? Idrotta eller funkis? Det är nog både och. Du kan inte sätta någon prick? Nej, ingen prick på det. Nej. Det drar det samma. Det är idrott och dans. Det är som en idrott och dans. Ja, det är sant. Som när man spelar fotboll. Det är som en dans. Ja. Det är basket också. Mm. Ja. Då får jag tacka så mycket Niklas och lycka till sen i funkisfestivalen. Tack.